God morgon guys, hur mår ni? Jag ligger fortfarande i sängen, har knappt vaknat, men dags för en ny vlogg. Hej guys, jag hoppas verkligen ni mår jättebra. Min förra vlogg slutade kanske inte så här superfestligt, men ja, så blir det ibland, så är det med det. Jag tänkte att idag ska vi vlogga halva dagen. Förra vloggen, jag kände bara så här när hela dagen hade gått, jag orkar inte låtsas liksom. Så jag tänker att kan det kanske vara skönare för mig om jag bara liksom vloggar första halvan av dagen, och andra halvan kan jag liksom bara ligga i soffan om jag vill det, bara ligga i sängen om jag vill det. Förstår ni vad jag menar? Jag tänker att det kan bli okej liksom. Idag har jag inget super märkvärdigt inplanerat. Jag har lärt mig att ja, men just nu det är ingen idé att jag planerar, för att med 99% säkerhet kommer jag ställa in planerna. Så att vi kör spontant, vi får se vad som händer idag. Det som händer, det händer. Det som händer inte, händer inte. Det enda jag hade tänkt mig faktiskt, det är att jag har visat er alla mina så här Kylie Cosmetics förpackningar. Och jag var ju på väg att slänga dem, så kände jag bara så här, alltså jag sitter ju bara inne och glor, alltså så här, gör ingenting. Varför gör jag inte något så här cool, alltså... Tänk som en affisch, eller alltså nej, poster kanske låter bättre, eller va? Jag vet inte hur jag ska förklara, men tanken är att jag ska liksom klippa och hålla på med alla de här Kylie-förpackningarna och sen göra som en stor affisch av det här liksom. Och blir det snyggt, absolut, då kan det liksom få sitta uppe. Blir det inte snyggt, nej, då var det bara lite tidsfördriv. Så att det är inte hela världen, men jag tänker att jag ska försöka vakna till liv och sen kan vi faktiskt göra det direkt. Jag behöver få i mig någonting, så jag tänker att vi drar till Coop tillsammans och handlar lite frukost. Kolla vad mysigt det regnar. Förlåt guys, jag är tillbaka i lägenheten och alltså nu kommer ni tro att jag har typ tappat förståndet helt. Men igår åt jag ingenting förutom frukost, så att min mage kurrar riktigt jävla mycket. Jag känner mig faktiskt jättehungrig. Och jag har inte liksom kommit ut, jag har inte lämnat lägenheten och hittat på någonting sen jag kom hem från Tel Aviv, vilket är 5 dagar sedan. Så jag känner att ska jag passa på att få i mig liksom ordentligt med mat och komma ut utan att det liksom blir för jobbigt. Kommer ni ihåg att när jag var ute och tog en powerwalk på morgonen, innan jag åkte till Tel Aviv, så gick jag förbi en lunchbuffé. Alltså saken den att den här lunchbuffén, alltså det tar på riktigt typ så här 2 minuter för mig att gå dit från min dörr till deras dörr. Och som ni vet, jag är inte den här som har problem att typ så här sitta och äta själv. Många tycker det är lite så här pinsamt och jobbigt, men jag tyckte det förut, men jag kom förbi det stadiet för flera år sedan faktiskt. Så jag funderar på om jag ska ta en snabb dusch, klä på mig och så går vi och käkar Kina buffé. Bara vi. Oh my god, alltså vad skönt det där var. Om jag ska vara ärlig med guys, jag har inte duschat på 4 dagar för att jag inte tagit mig upp ur soffan. Så att den här duschen var liksom det skönaste jag gjort sedan jag kom hem från Tel Aviv. Jättesnuskigt, men det är så det är just nu. Jag har klätt på mig, känner mig ganska redo. Så jag tycker att vi traskar mot buffén. Jag ska fan på buffé själv. Vilken lirare. Fan guys, jag tror inte jag har någon att ringa. Alltså jag menar, ska man sitta själv på en restaurang och liksom så här fläska i sig en buffé, då hade det ändå varit nice med lite telefonsällskap. Marcel är i skolan, Joel är på ett flyg. Ja, ah, och gud. Lät det precis som att jag bara har 2 vänner. Alltså guys, jag verkligen lever för detta regniga, gråa väder. Det är så mysigt. Vi ska definitivt hem sen och tända ljus innan vi pysslar. Alltså jag blev verkligen räddad. Jag gick fram till kassan här och skulle betala för buffén. Och så står det medge sig och jag bara panik. Och han bara, har du kollat kortet? Och jag bara, det har jag. Så att jag testar igen. Medge sig. Hjärtat börjar slå väldigt fort. Och men jag bara sa, vad fan ska jag göra? Så jag loggar in internetbanken. Ser att det finns pengar som jag visste. Och testar igen. Medge sig. Och vet jag bara... Vad har hänt? Alltså jag får sån panik. Så att jag bara, jag måste ringa min bank liksom. Jag kommer snart. Så att jag testar att ringa Nordea. Går inte ens att komma fram. De säger att varenda telefonist de har liksom hela Sverige är upptagen. Och då fattar jag, okej, det är något allvarligt fel. Och samtidigt så är det någon som sitter i restaurangen som hör allting och typ så här, tycker synd om mig. Så att han kommer fram och bara, hörru, vet du vad, jag betalar, så kan du swisha mig. Och jag bara, tack älskling. Så att nu blir det buffé. Alltså guys, kolla. De hade till och med sushi.
Fan, nu glömde jag köpa såna häftmassa. Jag skulle ju till Coop och köpa frukost som jag sa. Och tanken var att jag skulle köpa såna här kludd. Så att jag kan pyssla. Men... ja, vi får gå tillbaka till Coop. Vet ej vad som hände, restaurangen blev precis smockfull. Alltså verkligen fullsatt. Men jag är mer eller mindre klar, så att vi traskar mot Coop. Hoppas kortet funkar nu. Vi var precis inne på Nordeas Facebook nu. Och alltså det är så mycket folk som skriver inlägg nu på deras sida. Alla bara hallå, hallå, hallå. Vi har förstått det som, korten funkar inte. Alltså inga Nordea-kontokort funkar överhuvudtaget. Men... fan, om vi ska pyssla hemma, jag kommer behöva kludd. Alltså jo, jag vet inte om jag orkar gå till Coop. Och så liksom funkar inte, jag kommer bara bli jättebitter. Och jag menar, så långt som jag har gått nu, alltså från mig till buffén, så långt har inte jag rört mig så jag kom hem, så att I'm exhausted. Hemma igen och dags för lite pyssel. Jag tror absolut inte det jag ska göra typ så här, kommer bli fint och typ så här, få sitta på väggen. Men jag måste sysselsätta mig. Alltså det finns liksom en gräns för rastlöshet. Så ja, vi ska ta bort det, ni ska få se. Jag tänker att den här plockar vi bort. Den innehåller en massa gamla bilder som jag ändå inte vill ha kvar. Och så kör vi lite Kyle Art i den här ramen. Okej, guys, nu kör vi. Jag har verkligen ingen aning så här vad jag ska gå efter. Det är ju framsidorna jag kommer vilja jobba med. Det jag tänker är att vissa av lipkitten kommer jag liksom bara klippa ut hela omslaget, eller vad man säger. Och att vissa kommer jag nog klippa, alltså ni vet, så att jag bara får läpparna med. Och jävlar, den här ska vi, jo, den här måste vi göra så på. Den här ska vi definitivt klippa ut läpparna, för det blir så jävla snyggt med rosa läppar och så liksom att det rinner guld. Snyggt. Det här omslaget tycker jag är jättefint från ögonskuggepaletten från Valentine's kollektionen. Men ja, det är väl bara att börja klippa. Vilka, jag måste dock kolla det innan, vilka läppar jag ska klippa ut och vilka omslag som jag ska behålla hela. Den här guldiga ska vi absolut göra läppar av. Får se nu. Guys, det fattas. Det här kan inte vara alla mina... lip kits. Skitsamma, nu blir det så. Vi kan ta en grön. Och vi kan ta en... Dirty Peach. Tror jag. Och de här håller vi... framsidorna på. Let's go, motherfuckers. Alltså gud, jag och pyssla. Grejen att jag är väldigt pysslig. Jag älskar att pyssla, jag tycker det är jätteroligt. Men jag är inte bra på det. Förstår ni? Det är liksom not my cup of tea. Hur fan gör man det? Ah, det känns jättefel och gud, och klippa i dem. Alltså va? Vad fan gör jag? Gud, man vet att man har universums tråkigaste vardag när man sätter sig och klipper i smink liksom, förpackningar. Men ja, det är det enda roliga jag kan komma på och som jag faktiskt orkar göra, klarar av att göra. Ni ska få veta världens finaste grej. Igår kväll, typ vid 21:22 kanske, så får jag ett sms från Joel där han skriver kolla utanför din dörr. Och jag bara, what the fuck? Så att jag öppnar min ytterdörr, kollar ut. Ser ingenting. Så att jag messar Joel och bara så här, har gjort det? Frågetecken. Och han bara, va? Visst bor du på den här våningen? Jag bara, nej Joel, du vet att jag bor på en annan våning. Då får han panik och messar mig igen och förklarar att den här människan har först och främst varit så fin som har varit och handlat åt mig, för att han vet att jag ligger här och liksom tar mig inte upp i sängen mer eller mindre. Då har han varit och köpt Ben & Jerry's, choklad, chips och skrivit ett handskrivet brev och lagt i ett kuvert. Och lagt utanför fel dörr. Joel, you had one job. Så att jag får liksom, grej, jag gick runt i kalsonger, det är typ det jag gör. Så att jag fick liksom klä på mig fort som fan.
och springa upp en våning faktiskt. Och ja, utanför någons dörr stod mina grejer. Så jag fick liksom smyga fram, ta mina grejer, dra. Och alltså jag blev verkligen alltså universums gladaste när jag såg det här paketet. Just för att det gör väldigt mycket att veta liksom att man har en så nära vän som man så här verkligen tänker på en och verkligen gör allt han kan för att visa det. Alltså nej, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså Joel är alltså så jävla underbar. Alltså rakt igenom, genomgå. Alltså åh. Alltså fan, den här saxen. Åh! Ska jag ta nagelsaxen kanske? Jag trodde det här skulle vara väldigt mysigt och gosigt. Det här var ju bara jättejobbigt. Alltså va? Och jag menar speciellt när man inte ens har liksom en anständig sax. Utan jag sitter ju liksom med en nagelsax och en trött Ikea-sax som knappt klipper. Något annat vi ska prata om guys, det är att på måndag åker jag äntligen iväg igen. Och det är så att jag ska till Arvika. Så att på måndag kommer jag till Arvika. Alltså jag är universums gladaste, alltså verkligen. Det ska bli bättre. Ja, men så jävla skönt att komma bort igen och bara få lägga tankarna på annat. Lite kaffe har ingen dött av. Jag tycker vi ställer på en kopp och sen ska vi självklart fortsätta pyssla. Kolla, det börjar hända lite grejer. Här har vi allt liksom, där är bara skit som ska slängas. Sen här har vi har lite läppar, lite läppstiftsnamn, big lips. Ja men vi har en hel del att leka med. Jag beklagar verkligen för att ni inte får den här liksom vloggen ni är vana vid. Att det bara blir liksom en halvdagsvlogg. Men när jag kollar på förra vloggen och liksom hur jag verkligen in i det sista försöker hålla humöret uppe. Alltså jag tror det blir bäst så. I alla fall den här gången. Sen vet ni att jag älskar att vlogga mer än allt. Det är jättemånga som skriver så här: ta en paus från YouTube, Amir, så här, andas ut. Man bara, aldrig någonsin. Alltså nej. Är det något ni liksom inte tar ifrån mig, så är det YouTube. Alltså jag älskar ju YouTube. Jag tycker ju verkligen det är kul. Det är därför jag gör det. Alltså jag känner inte att det finns något att ta en paus ifrån. Jag älskar att filma, jag tycker det är jättekul. Alltså det gör mig jätteglad när jag liksom får latcha framför kameran. Och sen när jag sitter och redigerar, alltså det om något tycker jag är jätteroligt. Så att då är jag faktiskt glad. Alltså sen absolut, jag arbetar med YouTube på heltid. Därför blir det att det är mitt jobb, det är mitt arbete. Och jobb, arbete, man brukar gärna vilja förknippa liksom de orden med något som är jobbigt, något som tar tid, något man inte orkar med. Men jag jobbar ju faktiskt med något jag älskar, så att nej, vi ska inte liksom ta någon paus från YouTube, det kommer inte hända. Alltså det är nog en sak ni alltid kan vara liksom säkra på, att alltså jag menar, alltså skulle jag ligga liksom inlindad i en plastpåse, kidnappad i en källare, alltså bitch, jag hade fortfarande uppdaterat min kanal, jag lovar. Jag tänkte vara lite halvtråkig och avsluta vloggen här faktiskt. Stopp, innan ni går måste vi bara ta en snabb sak. Allt sånt här jag klippt ut nu, jag känner att jag behöver mer för att fylla en sån stor ram liksom. Nu har ju jag Kylies rosa superfina födelsedagskollektioner hemma. Men den får inte jag liksom slita upp förrän det är dags att filma en first impression. Och lite osäker på när jag liksom orkar ta tag i det. Förhoppningsvis, alltså supersnart, kanske helgen. Men därför känner jag att vi väntar med att klart min liksom Kylie Cosmetics art, fan man ska kalla det, tills vi har spelat in den videon, så kan jag klippa och klistra även i de förpackningarna, så får vi mer material att jobba med, tänker jag. Så att jag har inte glömt bort det här, utan vi tar en liten paus nu och sen fortsätter vi pysslet en annan gång. Klockan är redan 3, dock är det fredag och det ska ju upp idag. Och fredagar, de flesta brukar väl hitta på saker på kvällen, har jag märkt. Så att alltså när det kommer till mig och mina prenumeranter, att just fredagar, ju tidigare desto bättre. Så jag känner att klockan är 3, vi säger hej då. Och så har jag vloggen uppe om kanske en halvtimme, timme. Vi syns på YouTube. Älskar er!